Det här är Arne Thorén i Comiskey Park i Chicago, där Sonny Liston i natt förlorade sin VM-titel i tungvikt. Jag skulle vilja vara som Jonas Gardell, alltså ståuppkomiker, så att man fick applåder på jobbet. Vem fan är Jonas Gardell? Jag heter Jonas Gardell, hallå, hallå. Jag heter Jonas Gardell, hallå, hallå. Tyck om mig, älska mig. Tyck om mig som jag är, hallå, hallå. Jag heter Zlatan och jag kräver att folk står på tås med mig. Jag pratar med Erik och Erik pratar med mig. Vi pratar med varandra. När jag inte riktigt satt där så brukar jag nicka. Jag heter Carl Jan och jag bjuder på fina vimmer. Fantastiskt. Tack så mycket.